Det är jag igen, Schneider. Yes. Nu tänkte jag göra videoblogg. Och ja. Ska äta snart. Jag ska äta... Fan heter det? Ska äta ravioli. Ravioli. Så här ser de ut. Och här håller på kokas vatten. Vatten håller på att kokas här. Yes. Så jag ska dricka mjölk. Ska ha mjölk till ravioli. Yes. Ska ha mjölk till ravioli. Ska dricka lite kaffe. Kaffe i en sån här mugg. En sån här mugg. Vänta, ska jag visa. I en sån här mugg. Teknikcentrum. Teknikcentrum. Yeah, yeah, yeah. Kaffe, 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 kaffe. Här är kaffet. Kaffe. Kaffe. Brukar dricka med socker. 2 teskedar socker. Mjölk. Yeah. Så, ja. Yes. Yes. Kaffe. Jag tror att det här räcker. Så nu är det socker. Socker. En, två, det där blir för litet, tror jag, så jag tar 3 skedar socker. Yes. Sådär. Röra om lite. Och nu tar vi fram mjölk. Mjölk. Yes. Mjölk. Nästan slut.
Japp, kaffet är klar. Kaffet är klar, yes. Ska kolla lite på YouTube. Chilla lite. Ta det lugnt. Sova snart. Så ja. Drick. Kaffe. Drick kaffe. Och bli glad. Så ses vi någon annan gång. Må bäst.